Nu ska vi träffa James Bond. Nästan i alla fall, för det handlar om Gunnar, James Bond-chefer. Som minst sagt ett stort fan av James Bond. Jajamensan. Han driver sitt egna James Bonds museum i Nybro. Det enda i hela världen, säger han. Och så här såg det ut när han fick hem en gondol till museum nyligen. Och när vi ser detta så säger vi samtidigt välkommen till Gunnar James Bond. Och du får berätta, vad är det vi ser för någonting här egentligen? Vad är det för speciellt med den här gondolen? Ja, gondolen som vi ser nu på tvn här, det är ju en del utav Bond-filmens karaktär. Där Roger Moore spelar med i Moonraker 1979. Mm. Och man gör en scen i Venedig. Och då har man exakt likadan gondol som den här som vi ser nu på tvn. Och det tog mig ungefär 10 år att få hit en gondol till Sverige. Wow. Utav myndigheterna då i Italien. Mm. För att mig vetligen så finns det väl ingen i hela världen förutom i Nybro då i Sverige som är så att säga fullt funktionell. Nej. Och som man kan använda. Det där var en av dina största skalper, ja. Förstås. Vad var det som fick dig från början att intressera dig för James Bond? Hur föddes det? 1959 så skulle min pappa åka på semester och då var jag 2 år gammal. Efter det kom han aldrig tillbaks. Han är från Tyskland, jag heter chef i efternamn. Och jag har tagit till mig Ian Flemings karaktär då. Jag har läst hans böcker när jag växte upp och så hans liv. Han har också varit med under kriget fast på engelska sidan som MSX-agent. Så jag tog till mig hans berättelse och fantiserade lite. Det kunde faktiskt vara min pappa som hade upplevt exakt samma sak. Och det var den röda tråden som jag hade och möjlighet att kunna ta till mig när man växte upp som barn. Då har man ju givetvis en fadersgestalt och jag hade ju ingen. Nej. Så jag tog mig till så att säga Flemings berättelse. Och senare har de ju spelats i olika typer av karaktärer med Sean Connery och så. Men du fortsatte med det här även i vuxenlivet? Ja, alltså det har pågått på något sätt sedan 1965 då den första filmen jag såg med Goldfinger. Kan man säga att det blev ett slags självterapeutiskt arbete med hjälp av James Bond? Ja, det blev det. För att det handlar ju om att hitta sin identitet, att hitta sina rötter. Och när jag inte hade någon biologisk pappa, då var jag tvungen att hitta någon karaktär som stämde bra överens med pappas liknelse i hans liv. Mm. Så Fleming blir ju den mentorn, kan man säga, eller min plastpappa som jag tar till mig och fått uppleva hans berättelse. Och då känns det som en liksom värmande och röd tråd i mitt liv som man kan liksom ta till sig. Va? Mm. Och det finns ju många olika typer av karaktärer man kan ta till sig. För min del är det ju då Fleming där som gestaltar mitt liv. Det är ingen dum karaktär. Men du har ju bytt namn, eller du har ju tagit namnet James Bond. Du har ju 007 i ditt telefonnummer. Även bilregistreringsnumret har du också 007. Varför vill du göra det? Jag vill ju ha en plattform för en form av ett museum som har startat då, som vi nämnde om. Och där så att säga, få knyta ihop de här olika rollerna. Man säger så här, 007, det är ett prefix då, som Ian Fleming här då, de använder i böckerna. Och då passade det väldigt bra att använda det också i mitt sammanhang på olika sätt. Och plåten på bilen exempelvis är ett bra exempel på det. Mm. Och sen namnet på min karaktär som James Bond, att lägga till ett och godkänt av Skatteverket. Det är ju också en del av idén då. Vad sa de när du gjorde det? Förlåt, jag måste bara fråga. Vad fick du för reaktion när du sa jag ska byta namn till James Bond? Jag vet att det blev uppringd av en kvinnlig medarbetare i Kristianstad. Så sa hon så här, nu ska du ha klart för dig att du får inte byta namn fler gånger. Ja, så är det bara med det. Så har jag fått det godkänt då? Ja, det har du så. Hej då. Så. Du har ju så många fantastiska prylar med det här, men jag tänkte att vi hinner inte visa alla, men den här bilen där, berätta och tryck lite grann på den. Ja, det här är ju en Aston Martin DB5 som man använde i Bondfilmen, den karaktäriska bilen så att säga. Goldfinger och massa Bondfilmer som har kommit efter det. Aha. Så här är ett exempel på så att säga, den riktiga Bondbilen som dessutom såldes nu för 30 miljoner. Mm. Till välgörenhet gick ju pengarna också, kan vi nämna. Så det finns lite olika finesser man kan använda sig av här. Du, jag måste fråga dig också. Det har ju funnits massor med olika skådespelare som har gjort James Bond. Ja. Nu skjuts det rätt bra där. Ja, det händer lite grejer här. Det är James Bond-bilen. Ja, vilken är din favorit av alla dessa skådespelare? Jag tycker att Sean Connery, pappan, den första i karaktären som sätter gränserna. Han var den ruffa typen, hårda. Sen tycker jag att Pierce Brosnan tar tillbaka Bond i nutiden. Mm. 95 kom ju han. Och Isabella Skuppe kom ju med också i den här bilden så att säga. Så där tycker jag man satte gränsen att ta in Bond i nutiden. Annars var ju du tillbaka i den gamla. Så man kan dela upp det i två olika
hela områden där. Vet du om en sak, James Bond? Yes. Du får faktiskt äran att vara med en liten stund tillsammans med Håkan Larsson som också gillar James Bond. Han ska fixa mat till oss med data sen efter nyheterna. Då ska vi också få se om vi kan fixa en dry martini till dig. Självklart. Man vet aldrig. Eller en Bollinger. Ja, nu är det dags för nyheter i alla fall.